Då ska jag skriva det här talet utan tiopotens. Jag börjar med att titta på exponenten här. Jag ser att det är minus ett. Så jag ska börja med att sätta ut ett antal nollor. Och jag sätter ut lika många nollor som exponenten. Så att minus ett, då sätter jag ut en nolla. Och så sen sätter jag ut siffrorna här före tiopotensen. Men utan något kommatecken. Så jag sätter en trea och så sen ska kommatecknet vara efter första nollan. Så 3 gånger 10 upphöjt till minus 1 är detsamma som 0,3.